Nummer 7, eller uppgift 7 i diagnos 1, beräkna utan räknaren. Så har vi A där. 4 subtraherar med 9. Om vi sätter in i parentes i diagram så har vi 4 här. Och vi ska gå det hållet. 9 steg så hamnar vi i negativ 5. Så har vi negativ 5. Därför är det 4 steg här, 4 där och sen 5 där. Så hamnar vi i negativ 5. Det blir 9 steg då till vänster eller åt vänster. B. 8 subtraherar med 5, adderar med 1. Börjar vi från vänster här, 8 minus 3, minus 5 är 3, adderar med 1, så har vi 4. Hur kan man visa den i tallinje? Så har vi 0 där. Om den här är 8, vi ska gå ner 5 steg, så kanske hamnar vi i 3, kanske där närmare där, 3. Och sen ska vi gå upp en gång till så hamnar vi i 4. Det är därför vi fick 4 där. Så till vänster en gång är 5 steg, till höger ett steg så blir det 4. Och sen C. Vi har 14 adderat med negativ 9. Det vill säga om de är olika, de som är bredvid varandra. Så har vi 14 subtraherat med 9. Det vill säga 14 här, vi ska till vänster 9 steg. Var hamnar vi då? Vi hamnar då i 5. Sen har vi D. Har vi negativ 5, adderar med negativ 7. De är olika igen, så ser det ut så här. Negativ 5 subtraherar med 7. Vad innebär det? Det innebär så här. Vi har här är 0. Vi säger att här är negativ 5. Och härifrån, vi ännu mer åt vänster, 7 steg, så hamnar vi i negativ 12. Så har vi här negativ 12.